in i vinnarcirkeln är Erik Adielsson på gång som helgens första segrare nu med Per Nordström tränade nummer ett Good Vibes. Hej. Vad är det här? Ja. Kan du sånt? Ja, jag vet inte. Vi får fråga mig efteråt. Erik, seger nummer ett här i Elitloppshelgen. Hur känns det till att börja med? Ja, jättebra. Det är tomt här, det får man ju säga. Nej, det är inte tomt. Det är folk där uppe. Vi ska vara glada för dem. Ja, det är sant. Men man saknar alla som sitter hemma och tittar på det. Det är en annorlunda Elitloppshelg. Samtidigt så är det en stark påminnelse om hur världen är drabbad. Och det mår man inte dåligt av att bli påminn. Nej, för att gå tillbaka till loppet. Var det väl lite händelserikt i början? Ni fick öppna hyfsat snabbt. Ja, det var lite körning. Mikael provade lite, men hästen är ju väldigt förnuftig och visste precis vad som gällde. Det var också lugn och avslappnad i loppet så vi kunde dämpa tempot lite, men gick undan på lätta ben och det var nog min bästa chans i helgen. Det var ju skönt att sätta den. Var du förvånad ändå att du kunde få hålla så ändå moderat tempo? Nej, vi fick ju köra rejält 400-500 meter efter det då. Då är det rätt kallt taktiskt att sitta utvändigt och bomba på för mycket. Det fanns ju bra hästar där bakom också. Så att det kändes väl som att det var rimligt att man fick dämpa lite. Sista kurvan och hem? Nej, hästen kändes stark. Jag var aldrig direkt orolig. Magnus häst i ryggledaren är inte heller tokig. Och det kändes bara onödigt att ge honom en fullvärdig chans. Så att det var mest att se till att han var två. Du kör tre lopp till idag, varav det sista är speed race för kallblod. Ja. Hur ska det bli? Ja, det är lite spännande. Jag var inte långt ifrån att vinna det med Lycha Mocka förra året. Men Ingbest är lite mer rutinerad och jag tycker jag sitter på en bra chans. Jag är inte rätt man att bedöma vilket kallblod som är bäst där. Men det är bra spår och bra häst och en kusk som hittar hem från den långsidan. De andra två loppen, hur ser du på dina chanser där? Lite svårbedömda hästar för mig. Västerångshäst när den var i Sverige gick ju väldigt bra och har ett vettigt läge nästa lopp. Men jag kan inte hästen klockrent. Då säger vi grattis till det här. Tack, du sköter dig. Härligt.